Det här är majs. Oh. Och du skalar majs genom att dra bort det yttersta lagret och få se de vackra gula små munsbitarna. Fattar du nu? Munsbitar. Bra! Din uppgift blir att skala all majs som finns här på fältet. Här håller en hönsdjur som honom rätt sysselsatt ett tag. Men vad i hela världen gör du här redan, pojk? Sa inte din sensei att du skulle skala all majs? Oh, wow! Det var mycket majs. Nästa grundpelare i karate är att förena sitt sinne, sin kropp och sin ande. Och ingen förenare bättre än att måla staket. Ja, precis. Upp, ner. Kom ihåg att måla alltihop. Även om det tar det veckor, månader, till och med år. Det lär en värdefull läxa och kom igen då! Vänta lite nu, pojk. Jag har fler uppgifter till dig. Kära taket på den där ladan. Gör min deklaration. Du är skyldig pengar. Läs brott och straff. Den var jättetråkig. Okej, dags att gå vidare till något annat. Dags att chockera den där pojken riktigt rejält nu. Pojk, snälla pojk, det är dags för mer träning. Är så till den så hårt du kan nu. Nej, nej, nej! Låt mig flytta mig från grillen. Jag menar, ge dig lite mer utrymme att träna på alltså. Okej, slå till den nu pojk. Heja! Men hela den här gården borde stinka grillade ekorre egentligen. Spotta ut den där på en gång, folk. Jag kanske inte satte på tillräckligt mycket ström. Hejja! Thank you.